Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en klädhaul. Jag har lite kläder här. Jag har en stor ASOS-påse där och en stor H&M-påse där. Och vi ska för första gången, jag har inte ens öppnat påsarna än, testa de här grejerna. Så det blir ett första intryckshaul. Jag har mina mjukisbyxor redo. Och jag tänker att vi helt enkelt kör igång. Jag har köpt alla de här sakerna själv. Allting som jag hittar kommer jag att länka här nedanför. Låt oss helt enkelt börja. Jag är så himla taggad. Första påsen är alltså ASOS. Okej, så jag minns knappt vad jag beställde från ASOS, men låt oss köra igång. Okej, nu drog jag bara den här stickade tröjan över den tröjan som jag hade innan. Det är inte nödvändigtvis så här jag kommer ha den på mig. Den är så bra i storleken. Jag kommer skriva alla storlekar här nedanför. Om ni är sugna på att kika på någonting. Men det här är alltså en stickad tröja. Den är ganska lång i armarna, jättefin. Och så lite kroppad, inte överdrivet kroppad om ni tänker. Men ändå kroppad, jättefin. Den här valde min kompis Luvan åt mig. Jag älskar pastellerna hörni. I really like it! Den här får full poäng alltså. Okej, det här är nästa topp och den här ser inte riktigt ut som jag minns på bilden. För det första så är den ganska, vad ska man säga, ganska slapp. Så jag vet inte, jag gillar det här. Men jag älskar inte det här, jag vet inte riktigt hur jag ska få den här att sitta uppe. Utan BH:n syns ju liksom direkt, så nu har jag ganska små tuttar. Jag har i och för sig, jag har plockat fram det ifall att jag behöver, nu ska vi se. En sån här lite större BH som är lite mer stöd i. Det här är bara som en sån tyg-BH. Jag vet inte. Den här hörni, alltså, den är ganska fin bak, eller? Det tycker jag. Det är vad man kan få de här, om jag har de här större BH så kanske jag kan få de här att sitta uppe lite mer. Att det blir liksom som ett litet, det är som en hylla här liksom. Men alltså de här åker ner bara jag andas. Och de här kliar lite grann. Men kanske, jag får se. Inte en full poäng faktiskt. Okej, den här älskar jag, gud så skön. Den här är, jag köpte ju allting på ASOS, men det här är misguided. Det här är som en jätte oversized tröja. Som man då ska kunna använda som klänning. Alltså ni ser ju det, den går gott och väl nedanför min rumpa. Och jag köpte till ett skärp, jag har inte så många skärp, jag är inte typen som använder skärp så mycket. Men det var främst den här toppen som jag kände att jag ville ha ett skärp till då. Det här är ett skärp, ett extra långt för mig som är tjock. Och sen är det ett spänne på sidan, det här är alltså ett silvrigt spänne. Och så är det en ring. Jag tror att det här är ett typ av skärp, det var väldigt långt. Det kanske blir väldigt mycket för långt. Det är liksom en hel, vänta vi ska se här. Alltså, jag får göra ett eget hål, förstår ni? Men jag får fixa det sen. Men där då, och så dra upp den lite så här. Det här tror jag på. Vårigt, jag ska sätta den i kanten av färgerna. Vårigt men ändå enkelt liksom. Vad tror ni? Jag tror också att jag kan ha en kjol och stoppa in den här så att det blir puffigt liksom. Men jag gillar den verkligen. Tyget är, skärpet är jättefint för övrigt. Jag ska definitivt kika på det. Men tyget är mjukt och följsamt. Och som sagt, jag ska nog ha en BH som är lite mer, så att det blir lite mer form på mig liksom. Det blir väldigt mycket köttbullar annars. Men jag gillar det. Jag är så trött på att inte ha sån här typ av kläder som jag tycker är så fint. Bara för att det är tjock liksom. Utan, I like it. Och den är verkligen så himla mjuk och skön. Vilket jag tycker jättemycket om. Jag kan tänka mig att jag har ett par cykelbyxor till. Om jag ska vara ärlig. Okej, det här är två olika klädesplagg. För det första är den här oversized tröjan med lite så här stentvättat grått. Och den är också, jag ska visa er. Den är också så här lång. Som jag tekniskt sett skulle kunna ha typ med ett par cykelbyxor och ett skärp liksom. Men sen är det också då den här kjolen. Jag ska gå så långt bort som jag kan. Men den är för det första typ till knäna. Och sen är den stickad. Alltså jag vet inte hur jag ska kunna visa er, men materialet är i alla fall tunt stickat. Och den här är så fin, den här kombinationen. I love. Känner mig cool men ändå feminin. Ja, jag älskar den här. Det här är de bästa hittills. Det enda jag är orolig över med kjolen, det är att den kommer att sträcka
sig liksom. But I love it. Jag känner mig jättefin i det här och det är jätteskönt med en sån här tröja tycker jag. Som är stor och som ska vara stor liksom. Inte bara köpa en för stor t-shirt utan den här är formad för att kunna vara för stor. Och jag tror som sagt att jag definitivt kommer kunna ha den här. Nu ska vi se här. Enkelt i sommar. Om ni ser hur lång den är. Bara med ett par cykelbyxor liksom. Och så kanske ett skärp eller en magväska eller någonting liksom. To look really cool. Vad tror ni? I think so. Nu har ju inte jag den mest smickrande BH:n på mig här under. Det här är alltså en vit skjorta. Och så jag har kvar kjolen på mig under. Så här lång är den. Jag tror jag kan ha den här till jeans och lite så. Jag är inte bekväm med att ha vit. Det är ingenting som jag brukar ha på mig. Men tjejerna sa, mina vänner, som hjälpte mig att shoppa lite. Att man måste ha lite mer vitt. Att det är fräscht liksom. Och det där är återigen en sån här färg som nästan alla har sagt åt den under hela uppväxten och sånt om man är fet. Du kan inte ha vitt, det är så osmickrande på någon som är tjock. Och det kanske det är, men då känner jag, fuck off. Så känner jag, den här är jättefint tycker jag. Något trång i armarna, jag blir lite liksom så här. Men fin, jag kommer definitivt att använda den. Den var inte heller dyr vet jag, jag var lite skeptisk liksom. Men jättefin skjorta, och den passade ju perfekt till den här kjolen. Tycker jag. Eller väldigt fin i alla fall. I must say, I like it. Jag trodde inte jag skulle göra det, men jag gör det. Med en annan BH. Jag orkar inte byta BH bara för det. Men med en annan BH. Första och vad jag tror är sista byxdressen i den här haulen. Och det är ovanligt för mig de få gångerna jag haular på ett år. Jag älskar byxdressar. Den här är lite stor tyvärr. Men det här är alltså en lång byxdress. Hela vägen ner. Som jag hoppas att ni ser lite kanske bättre i spegeln. Vad ska jag stå? Fin. Jättefin, jag gillar det. Det är lite så här hängande här fram. Det blir liksom inte så jätteurringat. Den där är ett väldigt sånt där skönt tyg. Den här tror jag att jag kan använda riktigt mycket. Då är frågan om man ska försöka. Jag får mig att den var slut i en mindre storlek. Och därför jag köpte den här lite större liksom. Jag hade definitivt köpt en mindre idag. Jag älskar att det finns fickor. Känner mig jättefin med det här breda. Om den hade varit lite mindre, 10 av 10, nu får den 7 av 10. Alltså den är, jag vet att jag inte har betygsatt allting, men jag gillar den jättemycket. Jag älskar den inte för att den är lite stor, men jag tror som sagt, större BH, lite mer liksom så. Ja, I will use it. Kanske syr jag upp den lite grann, för den är liksom lite lång. But it's because it's a little bit too big, I think. Jag gillar den här. Nu kommer det plagget som jag är mest orolig över. Och som jag verkligen hoppas är fin. Jag hoppas att den sitter bra. Jag kan säga att det är jävligt varmt att haula. Den här är i perfekt storlek mot vad den ska vara tror jag. Den sitter liksom skönt utan att trycka åt och så. Men jag känner mig... Ja, ni vet så. Den är kanske lite kort men jag skulle ha ett par cykelbyxor under oavsett. Alltså jag gillar den. Men jag vet inte. Det här är ett sånt här plagg som jag behöver er hjälp med. Sist jag haulade, det är väl 8 månader sedan som jag köpte kläder sist. Då köpte jag en jeansklänning och en skinnklänning som jag var osäker på då. Och ni nailade rätt båda. Så jag behöver er hjälp. Vad tycker ni? Kommer jag ha den här på mig? Den är väldigt varm. Och det är bra. Kan ju börja ha den redan nu liksom med ett par tunnare strumpbyxor eller så. It's really pretty, but I don't know. Jag vet verkligen inte. Så är det hörni. Den här måste ni komma med åsikter om. Så är det. Det var de sista grejerna ifrån ASOS. Det var en hel del tycker jag. Jag har påsar från H&M här givetvis. Och sen har jag några saker från lag 157 som vi ska testa eller vi ska prata om. Och så får vi se hur det ser ut. Jag sänker det lite grann. Det här var ett par high-rise mom jeans. För att ni har ju bestämt, alla coola kidsen, att skinny jeans is not cool anymore. Och jag beställde de här i storlek 50 tror jag. Och de är för små, alltså jag hade kanske kunnat trycka i med dem men jag skulle aldrig ha dem på mig. De är jättesköna annars, men de är liksom för tajta i låren och magen. So it's not gonna happen, men de var jättefina. Nu köpte jag de här på nätet, jag är tveksamt att det finns i butik. Så jag tror inte, jag hade velat testa dem liksom. Som det. Men de här får åka tillbaka. Yes.
Det här är byxan nummer 2. Och de här gillar jag mera. Det här är återigen, är jag lite för inte cool för att ha de här på mig. Det här är mer cargo pants tror jag de hette. Det fick jag så här på sidan, de är lite coola. Men jag har tänkt att de här är sköna när man typ, men mer till vardags liksom, när det inte behöver vara så sådär. Den sitter skönt, ser bra ut. Jag vet inte exakt vilken storlek det här är, men jag skriver ju det nedanför. Och till de här så beställde jag också 2 bastischor. De kan jag också testa om ni vill. Det är alltså H&M standard bastischor. Och jag har köpt dem i ganska stora storlekar, 2 XL. Alltså det är inte jättestort, men större än vad jag tror att jag behöver. Ni ser att de är ganska stora för att jag ska kunna ha dem typ så här puffigt och lite istoppat och så. Men jag stoppar på mig en av dem så kan ni få se hur den ser ut. Så här är alltså då den svarta. Den är liksom lite, den är inte för hög. Mjuka armarna, de här är jättemjuka i tiden, eller i tyget. Och jag tänker, jag har en vit och en svart, jag testar inte båda nu, jag har haft dem här förut. Man kan ha dem lite instoppade, man kan ha dem till kjolen, jag tänker att man kan ha dem här till massor. Och ärligt talat så tycker jag att det här är jättesnyggt. Nej men alltså jag fattar att cargo pants och sånt inte är riktigt för alla, men de är jättesköna. De var jättebilliga faktiskt. Och de här bastischerna är så snygga. Så I really like them. Jag tänkte att jag skulle prata också, jag tänkte inte att jag behöver visa dem. För det första, vi brukar prata ibland om trosor på min Instagram. Jag vet att det känns konstigt, men det är ett sånt här ämne som inte många pratar om. Vad finns det för sköna trosor? Och jag tror att jag äntligen igen, för att jag hade ett par favoriter tidigare från Lindex som inte längre görs. Och det här är mina nya favoritbastrosor. Jag ska se, jag kan höja upp er lite igen. De ser alltså ut så här, de säljs i 5-pack. Och det här är alltså mid-rise, de sitter, jag som har ganska hängande mage, de sitter liksom över magen, men inte liksom upp till tuttarna, förstår ni? Och jag har den här i XL bara, jag köpte XXL en gång, men då var de för stora. Och de heter då alltså, jag kommer länka de här redan för, och de här är så bra och jättemjuka och har hållit upp i tvätten jättebra. Så det här är mina nya favorittrosor som jag har. Men alltså ibland har man ju sexigare trosor på sig eller så, men det här är liksom mina bastrosor. Och jag älskar att ha dem bara i svart liksom. Och jag älskar det. Och sen har jag en svart till från H&M som jag ville rekommendera er för, så jag köpte ett nytt par. Det är de här. Det här är mina favoritlegging. Det är deras basic leggings och jag har dem i XL. XXL finns också, men de är alldeles för stora på mig, så det här är XL-varianten. Och anledningen till varför jag älskar de här så mycket, det är att de har en bred resår, så de korvar sig inte eller glider ner, utan de sitter uppe alltså hela tiden. Jag går igenom väldigt mycket leggings för jag gillar att använda leggings, så de slits väldigt fort mellan benen. Det tycker inte jag att de här gör, i alla fall inte vansinnigt snabbt. Finns i upp ner till XS också för den delen. Men det är mina favoriter. Jag älskar de här byxorna, de här ska jag nog ha på mig idag. They are very nice. Idag, nu är det bara några timmar kvar på dagen när ni ser det här, men whatevs, jätteskön bastisha också. Jag har varit på 157 också, lager 157. Och jag var det bara häromdagen när Fredrik var och hämtade mat och jag hade tråkigt några minuter. Jag köpte den här som jag inte vill testa den här videon för att jag vill inte bli demonetized. Och det blir tyvärr så lätt när feta människor är nakna på den här kanalen. Det här är en sån här tyg-BH, lite likt en sån jag hade på mig som jag visade förut, som inte har någon bygel i sig. Och den här köpte jag för 69 spänn på lager 157. Den här är jättehärlig. Jag får sätta en liten förlängning på den för att jag är lite för fet runt, men jag älskar den jättemycket. Den är ett sånt här härligt, nästan bikini-tyg, så den sitter väldigt skönt på huden. Ville verkligen rekommendera det, men det här är de 2 sakerna som jag köpte som jag tänkte att jag kunde visa i den här. Det är 2 stycken precis likadana toppar, den ena är lite mer texturerad och den andra är brun. Så jag tänker att jag visar den med lite såna här på, lite spots. Den här har jag tekniskt sett testat förut. De här kommer också töja sig, det är ett väldigt styrt tyg. Men jag har en svart sån här sedan väldigt länge sedan. Och när jag såg de här med färg så bara, I need them. Det här är då från lager 157. Det är ingenstans jag brukar handla jättemycket på, men de hade mycket fint. Men jag hade ju bara några minuter där. Så jag köpte den här då i de här 2 färgerna och det är liksom, jag tänker att det blir perfekt typ att jobba i eller när jag börjar makeupartista igen förhoppningsvis, snälla pandemi går över, så är det här sånt här som är lätt och flowy. På sommaren kan jag ha dem bara till, nu ska vi se om ni ser, till cykelbyxor eller så. Man kan också ha ett skärp i midjan om jag vill ha mer definition och så, men jag tycker de här är jättesköna och jättefina så jag ville slänga in dem
i den här lilla haulen. Och nu är jag så svettig så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag vill tacka er allihopa för att ni tittar på den här liven. Nu är ni på den här haulen. Jag vet att jag inte jätteofta gör klädhaul, men det kommer faktiskt en till med grejer som jag har beställt som inte har kommit än. Så där är det mer byxdressar och klänningar och så. Om ni vill se det. Det här är mer sånt som jag tänkt att ha till vardags. Så, jag hoppas att ni gillar den här videon. Kommentera vad ni tycker om de olika kläderna. Jag är inte svår. Säg vad ni tycker. Ni behöver inte vara elaka, men tycker ni inte att någonting är fint, säg det. Jag är extremt dålig på kläder. Jag vill gärna ha lite råd. But I like this one a lot. Woo! Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Ha en fenomenal dag och sen syns vi igen i min nästa video.